är vi inte oroliga för. Men vi har en VIP-hylla där på balustraden. Vad fan är ni står på? Ungarna klättrar. Där får de verkligen göra det där. Hörrni, VIP-hyllan, lever ni eller? Hörrni gänget, ni får säga vad ni vill. Jag ska inte säga vad ni tycker. Men vad tycker ni om det där svaret? Jag behöver inte säga någonting, gänget. Nu får jag en chans till. VIP-hyllan, lever ni eller? Och vad säger ni nu då? Jag kommer hålla koll på er där. Särskilt nu där uppe med kepan som håller på. Vad gör du med den där? Det kostar massa pengar. Ge fan i det. Alltid farsan sagt till mig. Ge fan i det oavsett vad jag gör. Du tänkte göra något. Det var en klassiker också. Gänget, kan ni sjunga med mig på den här fan? Förlåt, vi spelar mycket. Låt som en sprutnarkoman i halsen. Så hjälp mig på den här fan.